Nu har ju du lagt fotbollsskorna på hyllan, eh, och också vad jag förstår klivit liksom lite tillbaka för att låta din fru få kliva fram, som jag har stått tillbaka under alla de här åren. Eh, ja, det är klart, vi har gjort ett litet lappkast, en 360 grader kan man väl säga, men ja, vi såg ju här, vi var ju ute i ganska många år och, och, och bodde utomlands i många olika, olika länder och så där, så det är klart att det är väldigt svårt att kombinera Ja, säga två karriärer, men om en spelar fotboll på den nivån så då tar det mycket tid och det är ju liksom, allting kretsar ju kring, mm. kring fotboll, det är den som har ett trumf i allt i princip. Så det är klart att eh, när hon, eh, hon kom på att det var läkare hon ville bli och, och vi flyttade hem och, och, och jag skulle liksom sluta spela så, så, det är klart att det, det är väl helt rimligt att eh, hennes, eh, hennes nya karriär och ambitioner tar har väldigt mycket plats. Det är inte så att jag inte gör någonting, men det är klart att det, det har blivit en, en ganska tydlig, tydlig skiftning mm. i var prioriteringarna ligger. Men Kunde du se det där och då, när ni reste runt, och att det var liksom hela tiden du som var liksom drivkraften, att hon fick följa med? Alltså det är klart det måste ha varit en superhäftig resa att få följa med på. Men kunde du se där och då också att det här är också en uppoffring från annan sida, men det kommer en annan tid? Ja, absolut. Det är klart, det tror jag de flesta som är ute så, eller jag hoppas i alla fall de flesta som är ute så ser vilken... Alltså, det vi kände väl att vi har gjort det här liksom tillsammans. Det, mm. Även om det var jag som var ute på plan så måste man ändå ha en, ett fungerande familjeliv. Som, så att man har den liksom uppbackningen som man behöver. Så vi kände väl att vi gjorde det, gjorde det tillsammans. Så det är klart att på slutet där, man känner att amen, man börjar ju närma sig slutet och man känner att, och hennes liksom vilja att göra, göra sin grej, liksom det blir lite så här, man går ju, och då är, det liksom, mm. då är det så här, vi möts väl hissen lite där kan man säga, med min ambition lite och hennes ambition. Och, mm. Så därför för mig var det ett väldigt naturligt steg att sluta efter en säsong här och det var väldigt kul att få komma hem och sluta cirkeln lite. Men ett år räckte alldeles utmärkt för mig och, och sen dess har ju hon Ja men, kört på i, i full fart, för det är det verkligen det är tufft att bli läkare. Och hon är snart klar. Ja, hon är ett år kvar. Så att hon, är, hon kämpar på ordentligt. Så att, äh, men det, och det funkar väldigt bra. Sen, det är ju ganska roligt också. Man missar ju ett par år liksom, med barnen, men nu tar man igen det med råget. Mm. Man är lite som en taxichaufför, kör runt till alla aktiviteter och är med och engagerad. Och så där, så att det, och kunna gå på kalas och den typen av grejer som man aldrig har kunnat göra innan. Så att, äh, är det någon av dem som spelar fotboll? Båda. Uff. Då har du mycket köra bil och oh, sitt, åka ja, fram och ja. tillbaka och oh, träningar och extra träningar och matcher och annat framför dig. Oh, ja. Men det är väldigt roligt, så att, det, är, det är kul att se. Det är kul också att kanske hjälpa till att förmedla lite av ens erfarenhet. I det mm. Payback time. Verkligen.